Det är jag som är Kajsa. Och det är jag som är Petra. Ibland under dagen får man stå och vänta på saker. Ja, visst är det tråkigt. Här kommer våra tips på vad man kan göra istället. Vad gör du när du inte brukar för? Just det. Säkert. Det där är väl benstyrk. Långsikt. Vad gör du medan du väntar på att maten ska bli varm? Rör dig lite kanske? Glas? Nu ska vi köra lite höger och vänster hjärnhalva. Upphopp eller från det här höger knät. Det luktar gott här. Vad gör du när du väntar på att få köpa mat när du står i en kö? Hej, jag vill ha lasagne.